Kaffe. Vi är på väg norrut. Och gissa vad vi ska jaga där för något. Nej, kolla stenskottet. Det är som en stor krater. Det var den där stjärtsebaren. Alltså vad hände med såna här... Kommer du ihåg när man var liten? Eller, alla kanske inte gör det, men när jag var liten... Då fanns det såna här mudflaps bak på bilarna. Nu flyger det stenar överallt. Ingen har ju det längre. Kolla hålet. Åh, där är en carglass. Där ska vi. Vi ska laga rutan. Ja, men det där kan vi fixa. Härligt. Inga problem. Det är som att vara hos tandläkaren fast med bilrutan. Massa små speglar och specialverktyg. Det gillar man ju. Stenskottsäsongen är igång på fullaste allvar. Och när Oliver har gjort klart lagat stenskottet så kommer han också lägga på en Carglass Protect. En sån liksom fukt- eller vatten- och smutsavvisande behandling på hela vindrutan. Ni ska få se, liksom, man kommer se skillnaden. Man gör på ena först och sen på andra. Så kan man se skillnaden. Och byta torkarblad. Killarna och tjejerna på Carglass är ju så schyssta att de ger även er en special deal här. Så att om ni bokar med rabattkoden JAKT så får ni inte bara ett schysst pris på att laga stenskott utan de kastar också in Carglass Protect-behandlingen och nya torkarblad. Inte dåligt. Ja, det är skitcoolt. Det är helt obegripligt hur det funkar. Alltså... Men du måste göra resten av rutan. Ja, exakt. Så vi har överallt. Man vill inte bara ha på förarsidan. Men nu har ni fått se vad skillnaden är. Det är fan helt otroligt ju. Ja, men då är det klart va? Alltså jo, om jag får ljuset precis rätt så ser jag faktiskt vad stenskottet satt. Ja. Sjukt snyggt. Ja. Tack snälla. Tack. Vi ses förhoppningsvis aldrig mer. Nej, precis. Stenskottet är fixat. Nu är vi äntligen framme hos Kattis på marken och skyttarna är på väg att ställas ut. Jens har styrt upp hela konkarongen. Det är jag och 2 andra hundförare. Vi jagar dov, hind och kalv. Vi jagar älg, kalv, kron, kalv, vildsvin, icke hundbärande rådjur, räv och grävling. Jag hoppar in här i SOT 2, dag 1 med Aska och imorgon bitti ska jag också gå med hunden. Då får du kameraturen här bakom. Hänga på Kattis lite och sen byter vi av och så håller vi på så är det liksom allt möjligt fram och tillbaka. Det kommer bli härligt. Det är dock lite för varmt. Här står jag i skjortärmen typ i november. Så vi får se om hur länge hunden orkar. Så, ja! Ta den! Vilken fart. Vissa dagar är hon lite små seg i starten liksom. Så går man några 100 meter. Sen bara drar hon iväg och söker ut. Det var typ 150 meter ungefär. Precis lagom. Ja, det är bra tjej. Det är varmt. Ja, det är bra. Ja. Jävlar hon skäller. Såg på henne att det var någonting hon hade i näbben. Hon kom tillräckligt nära så började hon skälla. Jag har inte sett vad det är för vilt. Jag hör på radion här att det var en bock som Aska fick upp.
Och de driver en norrut på marken en bra bit härifrån. Ingen idé ens försöka vissla dit bort, det är typ 700 meter. Så att hon får springa en stund så får komma tillbaka sen. Apropå radio så har våra kära vänner på Pricerunner och vi skrivit upp en liten grej om jaktradios. Allt man behöver tänka på om man går i köptankar. Till exempel antenn, frekvens, färg, sladdar, mickar. You name it. Allt du behöver veta om vad du ska tänka på när du ska köpa en radio. Och såklart sjukt bra priser för det är Pricerunner. Check it out. Daddy säger hej! Kom och bada! Vi kommer bada. Vi badar lite. Här, titta! Ja, ja. Så bada, vi badar. Åh, skönt. Där ja, så göttigt. Äta, dricka, bada och kissa i samma ställe. Det är perfekt. Kör vi? Okej. Ja, Jens sköt just ett kid. Ja, jag går med gränsen här nere. Det ser ut som man ska ha någonting här. Jag tar ut med gränsen här och försöker putta in det i såten om du skulle hitta på något. Hej! Ja. Nej. Det låter som att den där hunden är på väg hit med någonting. En av de andra hundförarnas hundar drev någonting genom skogen precis där vi var för en stund sedan. Men det verkar som att det gick ner mot den här skytten som står där precis på södra gränsen. Aska ute på ett eget äventyr. Här någonstans. Men det verkar tyvärr ha... Nej, titta. Nu har jag skapat dem. Jag har ingenting. Nej, nu ändå. Hon släppte. Kör vidare. Aska driver en stor dovhjort. Med stora rackarns horn på taket. Men icke sen icke. Nu är det brunstuppehåll på hanhjortar. Här är jag! Det var synd. Sprungit förbi 2 passkyttar. Typiskt va. Men kul för henne. Har något att göra. Ny dag. Och vi har precis börjat med en kopp kaffe och lottat lite pass. Tagit oss ut och vi ska köra en såt som har en sjökant som stänger igen och sen står vi och försöker passa av dit vi tror att de ska försöka ta sig då. Och Jompen och Aska går tillsammans med en annan hundförare. Så vi hoppas att de får ut något här. Nu står jag mest bara och väntar på att Jens som jaktledare ska ropa på radion och säga att det är dags. Men jag kan stå och hålla hunden som bara drar och gnäller och piper och är tjatig. Så hon får sitta tills det är dags och så släpper vi härifrån. Det är jävligt blåsigt. Vilket gör att man kanske ska stå i skogen. Vi står lite semi i skogen så att vi får se. Det kan nog kanske funka. Varsågod mina damer och herrar. Japp, nu släpps det hundar. Nu får vi ta oss samman. Fy fan. Har hon något då eller?
Aska verkar driva ett rådjur förbi en av passkyttarna på långt håll. Han tyckte det var riktning hitåt, men det är en bit kvar. Ja, Aska hade någonting. Jag undrar vad hon var, men så helt plötsligt så hade hon någonting och så hörde jag hur det började skalla. Så hon drev någonting en bit söderut här, men hon släppte ganska snabbt. Det var förmodligen ett av de där rådjuren som Jonas hund tog upp precis när vi startade. För hon tröttnade nästan direkt och nu borde hon vara tillbaka. Här är hon. Så att ja, hej, var det kul? Var du jagad? Ja, det är varmt. Ja, tycker jag också. Ja, vi kör. Ja, vi kör. Kom igen, vi kör. Vi står inte här länge. Kom igen, kör. Fan, de kom inte på oss. Det var någon Jens som sköt, precis som du sa. Och där har vi. Okej, det smäller rätt flitigt här nu. Ett rådjur ligger, en brungris ligger, en ytterligare brungris påskjuten. Därav 3 skott. Här ser ut man kan få i facet. Tjoff. Jonas tycker Jompen är lite slow. Jag tror Jompen försöker... det är sjukt mycket grisar uppe i vassen. Och bara försöker få loss dem. Och nu är så jävla luriga där uppe. Jompen här ute i en oändlig vassrugge. Hör grisarna här inne, men vi kommer inte åt dem riktigt. Här skulle vi behöva kanske lite fler hundar, kan jag tänka mig, här ute. Jag hör dem här inne bland vassen, men de sprintar en bit och sen gör de sig igen. Det är fan en sugga. Duktig gumma. Ja, det är duktig. Ja, det är duktig. Tydlig, tjock sugga. Och det skjuter ju inte vi jägare gärna på. Ja, det hade gått fint att skjuta. Hon var på typ 3 meter, men ja, hon såg gravid ut, kan man väl säga. Ja, ta en liten. Nu kan hon gå och hämta de där små brungrisarna istället till oss. Fick fan upp en gris där, så. Ja. Det var ju här. Fan, tror du vägen? Se om vi kan kroka på den här igen. Här är helt kört. Tänkte så här, jag springer upp här, kanske får lite överblick. Not so much. Ganska ung liten granplantering här. Och så fick jag hitta Aska, en gris där. Så hon sprang runt. Vad fan håller hon på med? Så här. Nu låg det en gris där. Fick hon upp den. Jag sprang upp. Så jag fick komma upp lite högre. Såg jag ryggen på den. Men istället för att vika av åt vårt håll
så drog den givetvis bort och upp här. Och då fick Aska upp spåret igen när vi sprang dit. Men nu är den borta. Ja, hur gick det, Aska? Va? Jag är du dumma grisen. Va? Var du dum grisen? Skäller du på den? Ja. Ja. Ja, så kan det gå. Ja, det verkar som att vi ska bryta. De har gått klart. Här kommer Jompen. Vi behöver nog ta oss tillbaks och hjälpa till att dra ut lite vilt. Det finns ju andra som har stått bättre än vad vi har gjort. Det är nackdelen med att jaga hos oss att man måste kämpa lite. Så den kommer ner här och kanske bara vände? Ja, men suggan kom ju liksom rakt emot oss. Det var ju typ 3 till 5 meter. Och då... Jag såg hur underligt, men jag tyckte det var svårt så man vill inte heller jinxa dem. Det är en gammal. Nej. Ja, hörni, det var det kan man ju säga. Vilken helg! Mycket vilt på benen. Lite oflyt. För att just där kameran har varit har liksom inte skjutits. Men jag tycker det var väldigt snyggt av Kattis att hålla igen där också på den där suggan. Det är inte alltid lätt. Man står där och kameran går och man förväntas leverera framför er kära tittare och då ha is i magen och säga nej, inte idag. Men det ligger en hel del vilt i backen då. Alla har skött sig exemplariskt, till och med Aska, där ju. Och jag tycker det har gått bra. Nu är både farbror och hund trött i benen. Nu ska jag till Stockholm och imorgon bitti ska jag ut och jaga med Simon. Men det är ett annat avsnitt och en annan jakt helt enkelt. Hörrni, tack för att ni kollade. Glöm inte att gå in på jaktjakt.se och kolla alla fina grejer vi har där. Vi ses snart igen. Puss och kram, skitjakt. Aska, hoppa in. Varsågod.